Varmt välkomna till Quizaleta. Det är slutspelsdags och kvartsfinal och dessutom då en kommentatorskamp i det hela. Där vi har fyra kommentatorer mot varandra, eller i alla fall en kommentator, en expertkommentator i Kristoffer Kviborg och Vicky Blomé. Välkomna hit. Tack så mycket. Tack. Är ni laddade? Ja, jag är fortfarande lite så här semestermode i hjärnan, men jag hoppas komma igång här. Ja, precis. Kviborg precis influgen från de spanska breddarna. Ja, det är korrekt. Så du har laddat upp lite playa-quiz. Vi får se om det blir. Ja. Du har inte alls populärt dock, men jag har kört ändå. Ja, du har kört. Du har testat med folket där nere. Absolut. Ja. Si, senior. Una cerveza, por favor. Ja, perfekt. Härligt. Skönt att ni laddade. På andra sidan så har vi Discovery Dplays kommentatorer Jonas Dahlqvist, Rami Nouri. Välkommen hit. Tack så mycket. Är ni också laddade? Ja, rostig skulle jag säga. Asså. Men ja, det är kul att vara. Det är bara, jag hoppas på mycket allsvenska frågor anno 2020. Ja. Gärna som har med reselogistik att göra. För det är lite det vi har pysslat med de senaste veckorna. Ja, det har ju varit ett extremt spelschema. Vad finns SJs bistro? Det kan man utan till. Topp 10. Men hur har det varit för er? För ni har ju, det är ju liksom ett historiskt tajt spelschema i allsvenskan. Inte bara för spelarna och klubbarna utan även för er. Mm. Kommentatorer, det är liksom match var tredje dag här under sommaren. Hur har det varit, Jonas? Nej, men det har varit mycket. Men samtidigt så lite att man får ju inte klaga i och med att vi bara gick och klagade på att vi väntade på att det skulle börja. Så det är ju roligt att vara där, men det är... Man får hugga i lite. Den här sommaren var inte så mycket ledigt, så kan man väl säga. Och utan publik, vilket ju såklart påverkar er feeling. Och så hör man ju, spelarna hör ju, speciellt dina Jonas, har man ju sett. Jag som skriker så mycket. Ja, du har de hör när de missar. Inlevelse. De hör när de missar. Och tittar upp ibland. Är de ska någon... höra när de missar. Ja, precis. Buar kan du göra. Vad håller han på med? Men är det någon spelare som har sagt något om det? Nej, inte sådär. Men, nej, ingen lack. De får sett bollen så skriker jag att det blir mål. Ja. Ja. Mm. Jag säger bara vad de gör. Mm. Ja. Det är bäst. Ingen har blivit lack. Ja. Nej, det har inte varit någon sån här tveksam domsituation. Så... Nej, det är bara domarna. Men det är man van vid. Ja. Ja. Vad säger de då? Hur har det varit? Det här är väldigt speciellt. Även om det inte är någon miss, så om det är någon bara vrål, så hör man ju liksom att det ekar helt plötsligt. Och alla bänken tittar bak. Nej, det är ju konstigt. Det är ju speciellt. Mm. Och för er så har det ju varit avslutade säsonger i Serie A La Liga. Lite snabbt bara, på uppstuds. Vad var det roligaste med den här Serie A-säsongen? Jag måste ju säga de två svenskarna ändå. På uppstuds, alltså Kulusevski främst, alltså det genombrottet. Sen är det ju såklart kul att se Zlatan tillbaka och prestera i Milan. Liksom. Mm. Men Kulusevski har ju varit, det är ju något extra. Liksom. Ja, verkligen. Det blir spännande att följa i Juventus. Vad säger Kviborg då i La Liga? Jag skulle säga att första halvan av Real Sociedads säsong var väldigt kul att följa. Intressant att se vad de tar vägen nu när Ödegård går tillbaka till Real Madrid. Och om någon klubb ändå kan utmana, jag tycker både Real Madrid och Barcelona hade faktiskt lite mellansäsonger. Så att, och jag tror att de kanske kan få det även igen då. Så att se om en sån klubb som Sevilla kanske kan vara med och hota lite. Mm. Härligt, och det drar igång ganska snart igen. Så att det är 12 september, tror vi. Ja. Man vet aldrig i Spanien. Man gärna. Vi får se hur det blir. Och med corona och allting. Hörrni, vi ska dra igång spelet. Innan vi gör det ska jag berätta också att när vi kör gegenpressen så har vi dragit ner poängen. Tackar jag för. Så att istället för att man får en poäng för rätt svar så får man 0,5. Så att ja, det är inte nödvändigtvis behöver bli så att det blir vi är nöjda, extremt de är missnöjda, avgörande det jämfört med andra frågor då, så att säga. Så att så är det. Ni får tycka vad ni vill om det. Moving the goalposts. Ja, men vi ska dra igång med uppvärmningen och vi börjar med slantsingling. Och ni får välja krona eller klave. Krona. Krona. Det var svag. Ja, det var svag. Det blev klave. Så att ni får välja tema, men ni får välja vilka som ska börja. Okay. Och det är X, pipa eller solomål. Vad väljer ni? Det här spelar ju absolut ingen roll, det hör man ju. Så får jag ändå slippa välja. Solomål, men det spelar ändå ingen roll. Det är ändå så här, Maradona gjorde solomål. Mm. Vem var hans anfallskollega? Alltså, det är någon... Ja, precis. Vad heter huvudstaden jag spelar? Det är ungefär så det var, ja. Jag lärt er. Ja, men nej, ta det. Det spelar ingen roll. Får man här ta lång tid, det här momentet? Ja, eller? Det här är bara för att dra ut på tiden. Är det någonting med Dplay att göra? Vi tar solomål då.
Ja, okej. Okay. Och då får ni häxpipor. Och då får ni välja då. Vill ni börja eller vill ni att Jonas och Rami ska börja? Nej, men låt grabbarna Grus börja tycker jag. Ja, okej. Okay. Då gör vi så. Och ni vet ju hur ni har varit med förut. Det är tre frågor. Varje fråga innehåller två svar. Så ni kan få 6 poäng här. Ni får ingen minus om ni svarar fel. Och när jag har läst frågorna så drar klockan igång. Och då har ni 90 sekunder på er och ni kommer se frågorna här också. Just det. Och här kan vi ju resonera högt. Ja, precis. Ja. Eftersom det här kan ju inte Vicky eller Kliborg svara på. Eller, de kan kanske, men de får inte. Jo, de får jättegärna om de kan. Behöver vi skriva? Ja, det får ni göra. Eller bara... Det får ni göra. Okay. Det är konstigt att vi inte har lärt oss det här på alla program. Nej, men kontrollrummet säger till mig att det räcker med att... Det räcker med att... Ja, precis. Okay. Och ni, men ni kan få anteckna oss det. Men då börjar jag läsa upp frågorna. Mm. Och sen drar klockan igång. Fråga nummer 1 lyder så här. Världens kanske mest kända solomål är Maradonas mål mot England 1986. Vad slutade matchen och i vilken klubb avslutade Maradona sin karriär? Och den andra frågan lyder. 21 år senare gjorde Messi ett skrämmande likt solomål mot Getafe i La Liga. Vilket år är Lionel Messi född? Och vilket år gjorde Messi sitt solomål mot Real Madrid i Champions League? Och sen den sista frågan. 2004 slog Zlatan till med ett sanslöst solomål för Ajax då han dribblade förbi 4 spelare och retfullt rullade in bollen. Behärskat med vänster bredsida. Vilka mötte Ajax och vilket år lämnade Zlatan Juventus för Inter? Och där har klockan igång. Mm. Och så har ni frågorna där. Okej, okay, tack. Vad slutade matchen? Den slutade väl... blev det inte 4-2? Jag tror det blev 2-0. 2-0 eller 4-2. Alltså de vann med 2 måls marginal. Sista. Lite er hemma. 2-0. Ja, det var men jag kan första frågan. Jag kan sista. Jag tror det blev 4-2 alltså. Båda. Okej, men vi avvaktar med den. Vilken klubb avslutar han karriären i? Man måste ju vara Boca. Men nu, sen har man liksom kört någon liten sista runda någonstans. Ja, men det känns, om bommar vi Boca kommer jag aldrig förlåta mig själv. Okay. Det låter bra, sätt mer press på dig själv. Vilket år är Messi född? Han är väl född 86? 87 är han född. Ronaldo 86. Messi 87. Och vilket år gjorde Messi sitt solomål mot Real Madrid? 30 sekunder kvar. Åh jävlar. Vilka mötte alla? De mötte alla den här. Och Zlatan lämnade för Juventus 2008. Solomål. Nej, vänta, 2007. Han spelade 08-09 för Inter. 10 spelade han inte. 2007 måste ha varit. Där är tiden ute, så då tar vi det direkt då. Vad slutade den här matchen 1986 mellan Argentina och England? Jag säger 4-2. Ja, och vilken Boca. Klubb? Boca. Vi tar svaren direkt och sen går vi igenom facit. Ja, vilket år är Messi född? 87. Och vilket år gjorde han det där solomålet mot Real? 2012. Mm. Och så hade vi Zlatan då. Vilket lag gjorde han det snygga målet mot? Och när lämnade han Juventus för Inter? Adel Den Haag och 2007. Mm. Och då har vi svaren då. Boca Juniors är rätt. Resultatet var dock 2-1. 2-1. 1987 är ju Messi född. Alldeles rätt. 2011... Var nära. Trist. Nära. Trist. Och sen var det, när vi gjorde det här så gissade jag faktiskt också på Adonai. Får jag ja, det kan du få. Nackbred. Ja, det är rätt. Ah, yes! Jag pendlade mellan de två lagen. Synd att jag inte fick någon poäng. Och sen var det 2006. Sex. Mm. Så är det. Så att, jag får det till 2 poäng. 2 poäng. Mm. Mjukstart. Mjukstart, precis. Mm. Oh, kan bara bli bättre. Oh. Då går vi vidare till er då. Mm. Ni vet ju förutsättningarna. Ja. Så att, det var ju häxpipor som gällde här då. Så att, jag läser upp frågorna och sen går klockan igång. Yes. Första frågan lyder så här. Giovanni van Bronckhorst sköt Nederländerna till VM-final med ett ruskigt distansskott i semifinalen mot Uruguay. Han avslutade karriären med 106 landskamper i bagaget. Nämn 2 spelare som har gjort fler. För Nederländerna. Ja, okay. Fråga nummer 2. Som svensk vore felaktigt att inte nämna Erik Edmans häxpipa mot Liverpool på Anfield. Vilken klubb gick Edman till efter att han lämnade Tottenham?
Och vem var lagkapten för Helsingborg under guldåret 2011 då Erik Edman fanns med i truppen? Och så fråga nummer tre. 2012 valde Alexander Milosevic att avlossa sin högerkanon mot Sundsvall från 42,4 meter. Målet som följde blev senare nominerat till årets mål på fotbollsskala. Vem tog hem årets back på fotbollsskalan 2012 och vilken klubb gick Milosevic till efter sin första säsong i AIK? Det var en lång text där. Nu drar jag på. I Holland då? Fler än 106 landskamper. Vilka kan vi? Ja, men jag kan tänka mig att Van der Sar. Det är den, det känns rätt. Jonas, var det du som kommenterade? Ja, det var det. Vilken då? När Milosevic drog in. Ja, jag och Pelle Blom. Vi väntar lite med, kom på lite holländare du då. Jag tänkte på Edman, ja. Gick tillbaka till Helsingborg. Men det gick inte med Risi Dansklubb. Lagkapten Helsingborg 2011. Guldåret 2011, kan det ha varit då? Ja, du. Var Henke där då? Kan man ha varit? Var det då? Ja, det är en chansning. Nu skriver Henke Larsson. Jag tänker på årets back 2012, fotbollsskala. Fan, 12. Han var 12. Fan, gick han till då? Gick inte han till en jävla turkisk klubb? 30 sekunder kvar. Milosevic första klubb efter AIK, ja. Fram nu kanske, eller? Ja, det är det som jag tänker på nu. Men årets back 2012 då? Ja, det här kan var lite enkelt alltså. Jag måste chansa lite nu när jag ska se. Jag tror han gick till... 10 sekunder. Träffar Milosevic på fjärde holvan somras. Så. Årets back, vi chansar på Fredrik Ståhl. Och där är tiden slut. Och då går vi igenom först då. Nämn två spelare som har gjort fler landskamper då för Nederländerna än Van Bronckhorst. Ja, men vi tar Van der Sar och Schullit. Och så hade vi då, vem var lagkapten för Helsingborg under guldåret 2011 vilken klubb lämnade? Jag är helt chanslös här, men jag säger Henke Larsson och att han gick tillbaka till Helsingborg helt enkelt. Och så var det då vem som tog hem årets back på fotbollsskalan 2012 och alltså, vilken klubb gick Milosevic till? Priset för, alltså inte i allsvenskan. På galan va, eller Inte i allsvenskan. Ja, jag slår till med Fredrik Stor och sen Besiktas. Ja, då tar vi facit då. Van der Sar var ju rätt. Men sen är det då alltså Frank de Boer, Van der Vaart och Wesley Sneijder. Okej. Okay. Någon av dem. Ja. Så att, ett rätt där. Och sen var det franska Rennes. Då jag tror att han gjorde en säsong tillsammans med de andra svenskarna. Och så gick han till Wigan efter det. Hade nummer 9 körde Edman i rätt. Alltså, ofattbar. Lite som Stefan Batten bara hade i Hammarby. Rasmus Lindqvist. Khalid Bourarouge. Ja. Och sen var det Per Hansson. och årets back, Olof Mellberg. Då spelade han i Olympiakos och Villarreal. Och sen var ju Besiktas. Ja. Mycket rätt. Så att 2-2. 2-2. Ja, blir det. Vi. Ja. Nu vill jag inte vara elak här, men jag tror att det är en av de svagaste uppvärmningarna. Tror. Det är okej. Vi tar den. Det är sommar då. Ja, det är sommar och det är... Och hoppet ändå om att klockan också är 7:30. Nej, precis. Och det är Kvibors favorittid. Så jag hade velat ha haft en andra. Alltså, den jag hade velat ha haft det. Ja, jag tänkte... Det hade stått 3-3. Ja, men kanske. Sätta på mig en. Det är fint. Kan man YouTube upp en härligt referat. Det blir ju rätt paff av målet. Milosevic. Och så springer de och visar på benet sådär, att det är musklerna där som gjorde det. Du säger väl också att det måste bli årets mål, va? Och då, ja, men det fattar man ju. Men Ronaldo hade ju gjort det en match precis peka innan. Han pekade det. På benet sådär, och så gjorde Milosevic samma sak efter det. Det var kul. Nästan samma klass. Ja, den är ju vansinnig. Var det premiärmatch? Hemmapremiär? Nej, det var en tidig match var det i alla fall. Vårmatch. Det var kallt. Ja. Nåväl. 2-2 står i alla fall i den här kvartsfinalen. Och nu ska vi gå vidare till Mr. X. Här är det då, för er som kanske inte har kollat tidigare eller var länge sedan ni kollade, eller för er som var ett tag sedan ni var med, så är det ju alltså i det här fallet då en klubb vi söker, och jag läser upp ledtrådar från 10 poäng ner till 8, 6, 4, 2, och ni trycker när ni tror att veta på de här fina ringklockorna här, och då vill jag att ni skriver ner på whiteboarden och vänder, och då har ni låst ett svar, ni kan inte ändra er och er motståndare kan inte ta den poängen. Känner ni er redo?
Oh ja. Mm. Då drar vi igång. Vilken klubb söker vi? På 10 poäng. Vi har tagit oss till en klubb som grundades 1882 och spelar i en liga där flera svenskar gjort sig populära. Men för denna klubb är det endast en svensk som spelat. Klubben var faktiskt den första som vann UEFA-cupen. Vi går vidare till 8 poäng. Vi får backa bandet snart 60 år för att hitta den senaste ligatiteln. Men klubben har under senare år blivit heta igen och utmanat i toppen. Frågan är om deras nya tränare kan spara laget till att nå ända fram nästa gång. Jonas och Ramin har tryckt på 8 poäng, så jag vill att ni skriver ner det där och sen vänder ni då på whiteboarden. Och när ni har gjort det så fortsätter jag läsa på 6 poäng. Ja, men du är inte helt... Ja. Sådär då. Då läser jag på 6 poäng. Men någon speciell tränareffekt har det ännu inte blivit då laget slutade sexa i ligan. Solen sken över arenan under 90-talet och i början av 2000-talet, men den skulle senare skina som starkast över ärkerivalens hem. 90-talet, sol. Ja, men fan, vad har vi där då? Solen över arenan. Ah, nu. Ingen press. Men, alltså, sa de inte att de inte hade vunnit sen 60-talet? Vi går vidare till 4 poäng. Trots klubbens storhet tuppar man nästan av över hur lite titlar det har blivit under de senaste 20 åren. Den här säsongen var klubben ett av 5 lag i högsta ligan som kommer från huvudstaden. Ja, men det måste ju vara... Huvudstad, tupp. Är vi Portugal nu, eller? Men en tupp. Det måste vara Tottenham. Ja. Det är det ju. Vilket klubbord trycker på 4 poäng. Och då vill jag att ni skriver ner där. Och ni behöver inte vända på den. Men däremot så väntar jag tills ni har skrivit klart. Tills jag läser 2 poäng. Som jag läser ändå, även om ni har tryckt då. Förra hösten bytte klubben tränare efter en knackig start på Premier League-säsongen. Med tanke på klubbens nya arenanamn vore det för snällt att bjuda på den ledtråden. Då var vi klara med ledtrådarna där. Och ni tryckte ju Jonas och Rami på 8 poäng. Och då vill jag gärna se vad ni har svarat. Ni var ju väldigt klara. Tottenham Hotspur. Och ni sparade på 4 poäng. Tottenham. Ska vi titta då på facit på vad som är rätt? Det var det där ordet. Ja, men det var ju mycket riktigt Tottenham Hotspur. Snyggt att ta det på 8. Det är ju lite kanske, vi har sett folk, speciellt Gusten då, som trycker på 10 många gånger och så är man fel ute. Det var ju att man bränner sig där. Men ni tar det på 8, det är ju starkt. Vad tog du på? Eller vad alltså, det var Sporre och sen sa du en svensk i klubben och då vet jag att det är Erik Edman. Det är lite Erik Edman-tema här. Ja, jag var så inne på det där Sporre. Vi hade ju Sporre och Heta. Jag var inne på Andras Sporrar. Alltså i Sporting Lissabon. Ja, Sporting Lissabon tänkte jag. Och sen typ Borås på Sporre. Alltså. Sen blev jag ju säker där när du sa att solen har skinit där. Då är det Sol Campbell. Precis, sen gick jag av. Då är det Spanien. Var, och tuppar man nästan av. Det hörde jag att du, Vicky... Det var tupp. Ja. Ja, det var mest för att jag hade tuppat av. Precis. Du var tuppat av. Och då fattade du. Och speciell tränareffekt, The Special One, Mourinho, som vi har tagit över. Snyggt med 8 poäng där till er. Så ni har 10, Ramin och Jonas. Och Vicky och Kviborg har 6 poäng då. När vi nu går vidare till startelvan. Startelvan, det vet ni hur det går till. Totalt kommer vi visa 3 startelver. I varje startelva så saknas det 3 spelare.
Och er uppgift är att på 60 sekunder får ni på er då, att skriva upp vilka de är. Och då vill jag gärna att ni får anteckna hur mycket ni vill. Jag skriver redan Erik Hedman på det här. Ja, det är Erik Hedman han saknas i varje stund. Så då har ni förberedelserna klara helt enkelt. Mm. Får vi se om Erik Hedman dyker upp här. I den första startelvan när vi har Englands startelva mot Argentina. Åttondelsfinalen VM 1998 ser ut så här. Och det saknas tre spelare. Vilka då? Men det låter som en bra. Höger den eller, som alltså ja, den andra. Ja. Det är en bra gissning. Eller hur? Det kan också vara Glossa. Mm. Det skulle det kunna vara. Han spelade ju i alla fall EM. Vem ska jag? Jag tror det är någon av de två. Vad ska vi ta då? Han var ju något mer mittback. Mm. Det var första tanken. Ja. Men är vi två? Ja. 5 sekunder kvar. Och där får ni släppa pennorna. Ska vi börja med Kviborg och Vicky då? Mm. Vad har ni för namn? Jag har Ashley Cole, David Batty och Phil Neville. Okej, okay, då tittar vi på vad Jonas och Ramin har. Ja, Nicky Butt, Phil Neville och sen så kunde vi inte riktigt på högerback där och bara skrev Dixon. Jag tror att det är för sent för Dixon. Men, Vi tar en titt på hur facit ser ut. Sådär då. Anderton och Ins. Nej, inte ett rätt. Det här var svårt. Ja. Men då kom han in, för han missade väl en straff. Gjorde han inte det, Batty? Det stämmer. Ja, han kom in. Det var därför jag blev 2-2 i Argentina vann på straff. Ja, den där var lurig. Men det ska vara svårt. Anderton. Vi var ju i New York. Inga poäng där. Ja, det var ju Tottenham och Chelsea. Liksom. Man måste märka att de tänkte. Först tänker de bara på Erik Edman. Nu har de bara tänkt på Tottenham här. Ja. Vad kommer man vidare till då? Liksom? Ja, det är det vi får se nu. Ja, och nu ska vi titta på en allsvensk startelva. Det är Elfsborgs startelva mot Djurgården. Sista omgången av Allsvenskan 2006. Och den såg ut så här med tre namn borta. Vilka då? Klockan är igång. 2006, det är helt otroligt. Men alltså Svensson. 2006. Det här är ju... Men alltså, alla du har kunnat säga, de står ju redan där. Jag är idag. Ja. Elfsborg behövde ju vinna här för att han tar hem SM-guldet. Som ni säkert minns. Och det är 30 sekunder kvar. Jag tror faktiskt. Ja, men det är det. Sen Alfons. Det är en bra gissning i alla fall. Och fan, kan de alls höra? Tio sekunder kvar. Fem. Fyra. Tre. Två. Då får ni lägga ner era skyltar. Vi kan börja med Jonas och Ramin den här gången då. Ja. Vilka namn har ni? Vi kör en fuling på topp där. Bella, ja. Där säger du Bella. Men jag säger att Sjöhagen var ju med där. Och Näta. Men då, så vi tar två av dem på samma position. Så får man göra. Ja. Sen tror jag att Andersson spelade mittback. Ja. Vi tittar på vad Kviborg och Vicky har svarat då. Ja. Hade de inte en elak jävel som heter Karlstrand? På Lars Gunnar. Ja. Sen Holmén tror jag på mitten. Och sen, jag skrev Arvhage först. Sen kom jag på att han var väl AIK superettan då. Så att jag ändrade mig till... Random Nilsson. Det är ju otroligt proffsigt. Ja, Nacho. Vi tittar på facit. Man kan alltid ta till med Nacho. Ja, Jon Jönsson, Samuel Holmén och Joakim Sjöhagen. Perfekt. Det hade kunnat bli Jönsson också. Det var Sjöhagen som avgjorde matchen. Vi hade kunnat. Det var ju väl en straffsituation där för Djurgården. Och det var ju AIK som... Precis. Hansen som Fröjdfält missade. Fröjdfält var det. Ja, det minns vi. Det var jag på. Klassiskt rån. Det är ju självklart nu när man ser det.
Ja, men det är ju för att det där är facit, så det är ju klart att... Ja, ja. Är han med i matchen? Vi borde plockat den. Den borde man ju haft. Holmén i alla fall. Sjöhage är jag ändå nöjd med. 1-1 på den då, eller? Ja, det blev det, va? Mm. Vi rullar vidare. 11-7 då. Och vi tar den sista startelvan. Och det här är Sveriges startelva mot Tyskland. VM-finalen 2003. Ser ut så här. Åh, herregud. Ja, men i mål måste vi sätta ju. Men den här är med, va? Nej, vänta, eller... Ja, jo, det måste det vara. Det är inte... Det är inte... Den här på ytterback. Jo. Ja. Alltså, nu ska vi så tydligt här. Den är ju 30 sekunder kvar. Vad fan, jag tror inte. Ja. Det är ju inte Lindberg. Nej. Dålig penna. En jättedålig penna. Ja, ska det. Ja. Senare. Ja. Han är redan kvar. 10 sekunder kvar på klockan. Och ramen öppnar segerbilen. Ja, 6:30 på morgonen. Ja. Som äkta sportjournalist. Där är tiden ute. Ja, precis. Som det var på det härliga 70-talet. Mm. Vi kör Kviborg och Vicky. Vilka var ni då? Moström, Tunebro och Karolingens. Ja. Tunebro. Jag vet inte. Det var Tede. Oj. Så det är som ett grekiskt alfabet nästan. Men vi... Jönsson, Marklund och Moström. Ja. Vi tittar på facit. Nej. Och då har vi Jönsson, Marklund och Moström. Ja, var det 2-2 där, eller? Eller hade ni alla tre? Nej, de hade alla tre. Alla tre. Snyggt jobbat. Vi ska se om vi kanske, när vi går över till nästa moment, fixar nya pennor till er. Ja, det var lite svårt. De där börjar sjunga på sista versen. Ja. Vi gör så, och så går vi vidare till karriären. Dags för karriären alltså, där vi kommer visa upp totalt 3 spelares karriärer. Vilka klubbar spelarna har gått till, vilka år och om det är någon, spelaren har gjort mål och hur många och hur många matcher och sådär. Och ska ni trycka då. Det är den som trycker först som får svara. Svarar man rätt får man 2 poäng per spelare. Svarar man fel så får man inga minus, men då går det över till motståndaren och då är det också 2 poäng man har chans på där. Det är glasklart, va? Yes. Mm. Då drar vi igång med första spelaren. Vem är det här? Ni trycker när ni tror att veta. Kvibor tryckte. Quaresma. Det är rätt. Bra. Vad tog du på? Besiktas, faktiskt. Oh. Och sen så känns ju Quaresma otroligt Al-Ahli Dubai-kompatibel. Ja, verkligen. Ja, bra. Alltså, snyggt. Tackar. Men det är lite lurigt. 2 poäng där. 2 viktiga poäng till Kviborg och Vicky. Vi kör nästa spelare. Vem är det här? Nej, Jovinko. Ja, det är det. Mycket rätt. Mycket rätt. Sebastian Jovinko. Han är inte ens läsa. Smeknamnet har du. Atomica Formica. Eller menar du på svenska? Sluta där. Läxa upp han. Det här håller inte. Den är otrolig att bara säga så. Vi kör den sista spelaren. Vem är det här? Diego Lugano. Oh, oj, han var precis på väg att ta. Tog du på BK Häcken? Yes. Ja. Helt sjukt att han gick till BK Häcken. Ja, den är märklig. Det är smeknamn. Digge. Det låter väldigt häcken. På svenska alltså. El Digo. El Digo. Det låter ju väldigt häcken. Ja. Om inte annat. Ja, men snyggt. 4-2 blev det till Ramin och Jonas i det här momentet. Totalt 18-11. Och nu ska vi gå in i det tredje sista momentet. Väggspel. Mm.
18-11 står det alltså fördel Jonas och Ramin. Och här står ju 3 poäng på spel. Det är viktigt att ni tar den här. De ska in på kontot. Mm-hmm. Ja, så är det. Men Jonas och Ramin får välja om ni vill börja när jag sen drar igång temat här och vi kör. Vill ni börja eller vill ni att Vicky och Vibor ska börja? Jag får börja. Ja, låt dem göra det. Mm, okej. Okay. Då får ni börja. Mm-hmm. Och ni kan ju... ursäkta, ni kan ju anteckna hur mycket ni vill under tiden. Men det ska ju vara snabbt här att svara. Och svarar man ett namn som redan har sagts, då åker man ut. Eller om man inte kommer på något så förlorar man ju helt enkelt. Då går poängen till det andra laget. Är ni redo att dra igång? Yes. Mm. Ja, temat här då i väggspel är städer som arrangerat Champions League-final sedan 1993. Och då, Vicky och Kibor, vill jag ha en stad. Madrid. London. Ja. München. Rätt. Milano. Rätt. Aten. Rätt. Istanbul. Ah, kuka. Rätt. Det är rätt. Har vi med? Amsterdam. Amsterdam är rätt. Lissabon. Lissabon är rätt. Barcelona. Rätt. Vänta. Upp. Ja, Rom. Rätt. Berlin. Rätt. Då behöver vi ett svar. Fan. Porto. Nej, det är fel. Den var för sent, va? Var det inte? Ja. Ja, Porto var ju svaret, så det var fel. Ja, ja, det är fel. Det är fel. Jag har en kvar, tror jag. Alltså? Cardiff. Ja, det är rätt. Ja, den är bra. Det var ju ganska nyligen. Ja, ja, det var. Glasgow. Juve var någonstans. Glasgow. Vi ska titta på... Glasgow. Bra. Manchester. Jo, facit. Real Madrid Leverkusen var ju på Hampden Park, va? Ja. Ja. Ni kan få se facit här. Men 3 poäng till Vicky och Kibor. Ja, bra, det var viktigt. Lite försökt. Jag satt och bara gick igenom alla jävla städer som man... Det är svårt på uppsats också. Moskva. Paris. Moskva. Paris. Ja, men vi vågar inte säga Paris. Nej, Paris stod vi så här. Det vågar inte vi säga. Kiev. München hade Paris med 2 gånger till och med. Just det. Och den i Gelsenkirchen var väl Porto Monaco, va? Kiev! Ja, säger jag. Det var ju nyss, tänkte jag säga. Fuck it. Ja. Ja, så är det. Viktiga 3 poäng, och ni tog dem. Tack. Och då ska vi gå vidare till först på bollen, och då är det en mot en. Och de som är med där får inte vara med på gegenpressen. Är det klart vem som kör vad här? Ja, jag kör. Jonas kör. Jag kör. Vicky kör. Yes. Då går vi in i det näst sista momentet, alltså, som är först på bollen. Och det är 10 frågor totalt, så man har chans på 10 poäng. Ni trycker när ni tror er veta. Det handlar om att vara först på bollen. Och när ni har tryckt, då ska svaret ut direkt. Annars går frågan över. Och då har man också chans på 1 poäng. Det finns inga minus eller så. Jonas och Vicky, känner ni er redo? Yes. Då drar vi igång med första frågan, som lyder så här. Bortsett från Lionel Messi och Cristiano Ronaldo, vem var den senaste spelaren att vinna Ballon d'Or? Vicky. Modric. Det är rätt. Det var du snabb och korrekt. Vi går vidare till fråga 2. Luka Modric ledde Kroatien till VM-final 2018 där man förlorade mot Frankrike. Vilket land mötte de i kvartsfinal? Vicky. Svar. Tyskland. Fel. Jonas. Mätte... Behöver vi svar? Brasilien. Fel. Ryssland var det. Ryssland. Mm. Tyskland. Straffar, va? Tyskland åkte väldigt fan i grupp. Du straffar. Ryssland är hemmanationen där. Vi går vidare till fråga nummer 3. Roberto Martinez ledde Belgien till brons under VM 2018. Vem var Belgiens förbundskapten innan Martinez? Jag vet inte.
5 sekunder. Annars boomar vi den. Ja, vi går vidare. En fin gammal mittfältare, va? Men var det? Mark Wilmot ser det. Men inga poäng där. 2012-2016. Jag hade aldrig kommit på det. Vi kör fråga nummer 4. Och då är vi inne på just. Mark Wilmots har tränat två andra danslag år 2017 och 2019. Nämn ett av dem. Vicky? Vad ska jag gissa på? Iran. Det är rätt. Vilket satte du på Iran? Alltså, det är otroligt. Otroligt. Sen tog han över Iran. Mm. Alltså så här nära var jag. Vilken chansning. Ja, men jag tänkte så här, först var jag på väg att säga något liksom större spänn, för då hade jag vetat det, så bara Iran. Ja. Jag tänkte typ totalt Kongo som så här gammal. Ja, men jag var nära. Kan du det andra landet? Var det Kongo eller? Nej. Afrikanskt land, va? Saudi. Jag var nära på skit. Elfenbenskusten. Ja, men jag var nära på chansen på ett afrikanskt land. Mm. Så här. Vilken härlig. Det är inte live-uppdaterat än, men det kommer sen, eller? Nej, det kommer vart det lider. Vi tar den femte frågan. Vem är lagkapten i Elfenbenskustens landslag idag? Lurig. Ja, Jonas trycker. Slår till mig sjuk. Är det Gervinho? Det är det inte. Vilken vill du chansa? Då vill jag ha ett svar. Nej, men jag kommer inte på honom. Kan det vara Koulibaly? Nej, han är ju Senegal. Orier. Jag tänkte också Koulibaly, men han bara nej, det är inte. Han är Senegal. Mm. Vi går vidare till den sjätte frågan. Tre afrikanska länder kvalificerade till dam-VM 2019. Nämn ett av dem. Där var Vicky först. Nigeria. Det är rätt. Bra! Denneby var tränare, eller? Ja, Denneby. Ja. De andra nationerna var Kamerun och Sydafrika. Yes. Inte Algeriet. Ja. Nej, oväntat. Ja, ni hämtar upp poängen. Ja, kom igen. Stor dramatik. Fråga nummer 7 lyder så här. Vilken svensk tränare har tränat ett klubblag i Sydafrika? Aha, svensk. Fuck it. Då blir det Roger Palmgren. Fel. Vicky. Svennis. Fel. Någon som vill chansa? Ja, Svenster. Nej, Stuart Baxter är det inte. Nej, vi gick ju på Stuart Baxter-spåret direkt. Men... Kjell Jonevret. Ja! Det är ganska nyligen. Chiefs, va? Ja, kan det ha varit. Ja. Mm. Vi går vidare. Jonevret har som spelare målrekordet för en svensk klubb. Vilken? Vicky. Djurgården. Fel. Jonas, vill du chansa? Eller har du svaret? Fan, har han spelat då? Då måste vi ha ett svar. Brage. Ingen har... Fel. Rätt första bokstav. Brommapojkarna. Brommapojkarna. Alltså det var så enkelt. Mm. Näst sista frågan lyder så här. Vilket land har förlorat flest VM-finaler? Vicky. Måste ha ett svar. Italien. Fel. Man måste ha ett svar. Nederländerna. Också fel. Tyskland. Ja. Fyra stycken. Holland tycker jag var 4-3. Ja. Så är det. Sista frågan lyder så här. Vilket var det senaste värdlandet som vann VM? Vicky. Frankrike. Det är alldeles rätt. Oj, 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 det är sån uppvisning här. Ja, det är en rejäl prestation. Det är 18-18 inför gegenpressen. Fin jävla press man fick. Jag ställer mig och applåderar. Det var imponerande. Speciellt med pressen här nu. Är det nolla på? Det är nolla, jag är inte med. Det är nolla, Jonas Dahlqvist. Ja, men det känns bra. Ja, då gör vi så. Eftersom det står 18-18 så måste ju då vi slantsingla om vem som får börja. Eller välja vad man vill göra. Och eftersom Vicky och Kvivor fick välja då Kronor och Klaver förra gången så får ni välja här. Det är kanske lämpligt att ramen tar den eftersom det är du som ska stå där framme. Kronor och Klaver. Kronor. Det blev Klaver. Så att vi går över här då. Vill Kviborg börja eller vill du att Rami ska börja? Ja, men jag väljer nog att börja faktiskt. Ja, okej. Okay. Då är det Kviborg som är först ut. Ja, Kviborg, det är riktigt spännande här nu. Nu står 18-18 och de nya poängreglerna är ju alltså att det är 0,5.
per rätt svar. Så att max kan du och Ramin få 10 då. Vi ser, det kan ju vara upplagt här för att det blir lika. Får man ha någon utslagsfråga? Ja. Det är spännande här. Vicky har gjort en enastående insats. Att vi ens är i den här situationen. Ja, det är det var uppvisning. Bra. Verkligen. Så hoppas att mitt bildminne efter 3 veckor på beachen i Spanien är intakt. Har du pluggat? Ja, jag låg mycket med telefonen och scrollade gamla spelare. Nej, ja. Det har jag inte gjort. Men jag brukar väl vara okej på det här momentet. Men ja, det gäller att vara rapp i alla fall. Och liksom få upp första namnet i huvudet ska man säga egentligen. Så är det. Du har 50 sekunder på dig. Du säger namnet på vem du tror att det är. Och kan du inte säga det pass så går vi vidare till nästa. Känner du dig redo? Ja, det tycker jag. Ja, men härligt. Då rullar vi igång då. Gegenpressen. Monier. César. Thomas Partey. Mancini. Pass. Werner. Amauri. Hanna Ljungberg. Donadoni. Pass. Ciao Felix. Pass. Benjamin Nygren. Pass. Podel. Antonsson. Ja, där är tiden ute. Hur kändes det? Ja, det var väldigt svårt. Mm. Väldigt svårt. Ja, jag kommer inte ge dig något facit än, utan vi tar in Ramin. Ja, Ramin, dags för dig. Hur känns det? Ja, nervöst. Mm. Det brukar vara ett gott tecken i och för sig, men man vet aldrig. Nej. Kviborg är ju vass på det här. Ja, Kviborg är vass. Du har också varit vass på det här. Du vet hur det går till. Du har 50 sekunder på dig. 20 spelare kommer visas. Du säger pass om du inte kan, så går du vidare. Ja. Är du redo? Ja. Då drar vi igång egenpressen. Meunier. César. Partey. Thomas Partey. Mancini. Pass. Werner. Amauri. Ljungberg. Donadoni. Schneider. Felix. Turner. Wernersson. Pass. Pass. Hoddel. Antonsson. Quintero. Ja, där var tiden ute. Du hade den där på tungan lätt som Ramin. Du kan ställa den där. Rüştü Reçber. Hörrni, innan jag berättar hur det gick så går vi igenom bilderna här då. Ni var ju väldigt duktiga båda två, kan jag konstatera. Och första spelaren på bilden, Thomas Monier. Sen hade vi då César Sanchez, om man vill snygga till det. Sen hade vi Thomas Partey då. Och sen Mancini då. Spelat på Inter och Roma. Tim Pritcha som lämnade Malmö nyligen för Aalborg, va? Och sen har vi då Timo Werner. Amauri, Hanna Ljungberg, Donadoni, Bernd Schneider, João Felix har vi där. Och sen har vi Arsenals nästan nya ytterback då, Kieran Tierney. Och sen hade vi då Benjamin Nygren där i blåvitt dressen då. Och sen hade vi Zoltán Gera, Glenn Hoddle, Mikael Antonsson och Quintero och sen Rüştü. Ja, var det sista? Det var sista. Aha, okay, så längre hann inte någon av er. Jag kände att det var halvvägs. Ja, det var 3 kvar. Efter Rüştü? Ja. Okej, okay, jag trodde det var sista. Okay. Ja, ni var båda väldigt bra och det var väldigt, väldigt jämnt. En poäng, va? Eftersom ni båda var väldigt bra. Och nu är ju räkningen då 0,5 poäng och det blir så att Kviborg tar 6 poäng
och Ramin tar 7 poäng. Vilket betyder att Jonas och Ramin är i semifinal och möter Gusten Dahlin och Kristoffer Svanemark. Stort grattis! Tack, tack, tack! Ja, det här var ju extremt tajt och ni hade ju för sig en stor ledning och så tappar ni den. Där. Ja. Vad fint att skriva då. Det är pluspoäng. Tack. Ja, kände du lite där tyngden på din app? Ja, verkligen. Nej, jag nollade ju i förra och det var ju, jag var ju inte nära där. Nej. Några gånger som jag låg. Men med efter. En poäng alltså. Ja. Det dock ja, två svar så att säga från 0,5 ja. Varje. Så du hade en precis, du hade två mer. Ja, jo, men jag tänker tillbaka var den poängen alltså. Ja, Jovinko, alltså den ja, det var ni snabbare till exempel. Ja. Bernd Schneider tror jag. Ja. Den var snygg. Jag kom på den lite efter satte faktiskt. Kvibor, det satte inte ja. Ramin. Tvärtom. Och du satt Nygren. Och Tierney brände jag, men jag hade ju Nygren. Ja. Det var väl egentligen den jag tog på dig. Just det. Ja. Och Rustad hann du ju inte med där. Men nej. Någon sekund bara. Mm. Ah. Men det här var ju en riktigt härlig fight. Bra jobbat, Mikko Kryborg. Det var ju extremt nära. Var, ja, men lite flaggan i topp ändå. Verkligen. Får man väl ändå säga. Vi gjorde en bra match. Framförallt Vicky tycker jag. Ja, ja men riktigt, riktigt bra jobbat av er. Och återigen, stort grattis till Jonas och Ramin. Vad känner ni för att möta Gusten och Svanemar? Nej, det vill jag inte göra. Okay. De två måste ni plocka ner nu. Får se. Jag vet inte. Som sagt, Gusten är rätt pigg på att trycka på 10 på Mr. X. Om det blir då en Mr. X där, det får vi se. Men vad som ni vet. Kan ju vara att han har rätt också. Kan vara. Det har inte varit så hittills. men inte! Var precis, typ så. Men vad härligt, då får vi se er i semifinal och vi säger tack för idag. Hoppas ni har haft roligt där hemma. Missa inte de resterande kvartfinalerna och semifinalerna och finalen vad det lider.